Så där, då kommer jag köra på gädda och Flinken kör på brax. Jag vet inte vad som har flugit i han, men han är... Han är hungrig helt enkelt. God morgon i Otta. Vänta, ja, vi glider väl ingenstans. Vi gör så här. Hur är läget hörni? Välkomna tillbaka. Det här blir ju typ tredje gången gilt jag försöker kickstarta säsongen. Jag har ju filmat några pass här innan, men då har det varit relativt mild. Sen har det blivit is och sen, ja, då har det är svårt att fiska då när det är så här halvdant om man säger. Men nu är tredje gången gilt. Jag tror väl knappast att det ska bli is här nu igen. Det ska mycket till. Ja, hur som helst. Jag och Filip är ute idag. Vi ska nämligen köra ett mixat pass idag. Ett mix race. Ja, kan man säga så? Ett mix race. Ett mixed race. Vi kommer börja med gädda. Vi kommer sen gå över till sej. Nej, det gör vi inte. Brax var det. Brax var det, ja, just det. Ja. Nej, och så blir det borre sen då. Ja, det är helt enkelt förutsättningarna. Nu är den här årstiden när det är väldigt tidigt på morgonen. Idag är, nu är det inte jättetidigt. Så sett. Nej. Men jag känner mig som att jag inte har lagt mig. Nej, alltså. Men det är, så är man ju dygnet runt. Ja, det är så. Ja, du är också småbarn. Ja, jag har blivit det. Du har inte fått de här påsarna under ögonen. Nej, men de kommer. Det kommer allt. Ja, helt totalt jävla utbränd. Ja, precis. Nu kör vi sitt kvar, så börjar vi med gädda och sen lite borre. Wish us inte luck, utan man önskar oss shit fishing som man säger. Ha det gött, nu kör vi. Jag kan stå på Filip, inte så mycket att be om. Börja med en, vad sa du, McTail? McTail är färgen jag vet inte. Det är den färgen? Ja. En röd tail såg jag i alla fall. Han är svart. Han är svart? Men, ja, tailen är röd. Ja. Ja. Får se. Jag... Prorex. Ja, jag börjar med en lazy shad från Daiwa. Lite mörkare. Ja, det här går ju fint i långsamt tempo. Kör vi då? Vi står på... Hur står motorn, Phil? Den står rätt utåt mot udden. Så. Vi står på 7 meter och... Vi kommer kasta inåt och runt här och så driftar vi längs den kant här. Så kommer vi drifta förbi en liten udde där. Ja, det är väl tanken. Så får vi se om vi har lite tur här. Det hade ju varit trevligt. Det hade varit det. Med lite för... det är väl... Här var det väldigt kallt i vattnet. Det är 2,8 grader i vattnet. Så jag tror ju inte de har lekt än alltså. Så har vi tur kan vi få på en riktiga padder. Alltså. Ska dra på köra borre. Kan du ge dig fan på att det blir jädd? Okej. Är du nöjd med spöet? Ja. Det är nog fan de bästa spöna jag har haft alltså. Jag kör lite längre. Vi har gått över på lite borre här. Såg lite ekon. Ja, så lite ekon i alla fall. Och eftersom vi inte har känt någon med gädda så tänkte vi att kan jag prova lite borre då, får vi se. Hörrni, kära vänner.
Jag kämpade med att få igång kameran. Jag pratade om det förut. Jag hade lite problem med min GoPro. Men så drog jag ett kast och så hugger det på. Och vet ni vad som hugger på? Ser ni vad det här är? Det är en öring som hugger på en flapping craw. En öring minsann. Ser ni eller? Det är helt sjukt. En liten öring. En öring? Det finns ju öringen i den här sjön, men det är ytterst ovanligt skulle jag säga. Jag har aldrig sett någon öring i den här sjön. Så, ja, shit vad häftigt. Vi släpper tillbaka den. Åh, herregud. Så coolt, den tog på flapping craw, alltså en kräfta. Kräfta alltså, jag var på botten, låg helt stilla och sen började jag veva ganska fort och då högg den medan jag veva liksom. Helt makalöst, synd jag inte fick med det på video. Men det är som vanligt med min tur. Ja, så är det. Vilken jävla bonusfisk. Kör vi vidare. Första fisken idag också. Ja, exakt. Men vi ska faktiskt byta plats nu så och dra lite borre eller öring. Vi får se vad vi väljer. Kör vi. Nu står vi i alla fall på 7 meter och har ganska flakt runt omkring här. Blir lite djupare åt höger, lite grundare åt vänster och så har vi en liten ås som går liksom från udden och utåt här. Med en lite sten och stenskravel och sånt på. Så vi försöker fiska runt här och jag har flapping craw, kräftan. Ska nog byta snart och kör lite kedjing kanske. Åh, jag satt den. Oj, en fin fisk. Ska jag rova? Ja, kan vara så. Ja, den är nog inte superfin, men ta med hoven ändå, han bråkar rätt bra. Det är väl en öring till. Ja, du kör på hoven. Ja, men vad fan? Säker? Han är här nu. Oj, den är fin. Ja, det är, jag kan inte hova. Jag sitter fast i mitten här. Ja, men då får du akta. Oj, den är jättefin. Hög och fin. Kom. Oj, akta spön nu. Oj, oj, oj. Kolla vilken fin. Oj. Kolla vad hög och fin. Snyggt. Oj, oj, oj. Ja, och så har du ditt jävla drag här också. Fanna. Tog på duos, eller realis. Den här ska jag lägga, den här lägger vi i hoven. Den var snygg ju. Ja, för fan. Ligger och vila lite så ska jag se om man kanske kan få något mer. Där satt han. Ja. Gött. Oj. Oj jävlar, det är bra. Bra. Men det här är inte jag. Tror du inte? Det men du, är det abborre så får jag vara beredd. Ta det lugnt. Det kan vara abborre. Jo, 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 det är abborre. Den är fin också, den är också fin. Oj, oj, oj. Där du! Den är längre än min. Ja, det är den. Försök hålla koll på dem. Ja. Så att vem som är vänster. Fan, vad gött! Kan man ha lite tur och komma in i ett lite stim då kanske? Vad fan ska jag ta dem? Vadå? Jag behöver ha något i... Ja, men jämför, kolla, är det någon som är större än den andra? Och... Jag tror båda är
runt kilot. Det är nog säkert. De var så jävla höga så det min kan... Tung. Vad sa du? Min kändes tung, ja. Även när jag höll den. De var inte superlånga men jäkligt grova alltså. Jag tror det var ett stim med samma size på fiskarna alltså. För det var typ 8 stycken i stimmet såg det som. Där satt han. Jävla hugg. Alltså? Ja, den här känns också bra. Var är den här? Ja, den var lite mindre. Bra. Den fightade på bättre. Ska jag dra över den hit? Ja. Åh, hej jo. Oj, jag får byta till kedjig då. Yeah! Fan vad kul. Nummer 2 för dagen. Och det är den minsta vi har. Ja. Och den... Helt okej okay då. Ja, den är nog ändå lätt över 40. Mm. Och ja, runt kilot. Kolla vet du. De är fina nu. Ja. Vi drar en liten... han får dyka här. Ja. Kör vi en sån. Snyggt. Bra jobbat. 1070 vägde min. Och kolla vilken going. Oj, oj, oj. Och riktigt hög och fin. Ja, det här är riktigt fina abborrar alltså. Superkul. Tog på en, den där Duo Realis. Jag vet inte riktigt vad den heter, den Ned-masken. Men jag klipper in den här. Så här ser den ut. Men nu ska den här få gå tillbaka. Vi har inte mätt dem, men vägde dem lite snabbt. Så nu får min gå tillbaka. Simma fort då, för det är kallt i vattnet. Simma, simma. Åh ja! Killa iväg! Ja, det är skoj alltså. Det är skoj med borrefiske. Dräglar också. Kör vi. Så har vi Philips fining. Tyngst för idag. Ja. 1100 va? Nej. Jajamän. Ja. Kanske inte längst, men tyngst. Ja, riktigt fin. Oj, den får ramla. Också den magen. Titta, vet du. Ja. Kanoners. Sluta pilla nu. Får jag släppa i den? Mm. Då kör vi. Han är arg. Där har vi. Det är klart hon är arg, du håller i den. Ja. Så kan det vara. Kör vi. Kan vara en jädda. Nej, är det någon borre? Nej, kan vara en jädda alltså. Är det en stor borre? Oj, den står borre. Men. Ja, det är bra. Den är fin vet du. Ska du ta den här? Vad tog den på? Piggtjärn. Ja, också en fining med en redig kagge, inte lika fet som de andra men, ja det är roligt. Står här i
Det är ganska grunt dit vi kastar, kanske landar på en 3 meter eller någonting. Men man står i kanten mot det, vi står på 7. Ja, och den kanten slutar ju ner mot oss, så det är en kant hela vägen här. Visst är de fluttar, det känns som jädda. Ja, den där var lite slöare. Min första var ju ganska pigg. Oj, vad ljus det blir, säger jag. Men jag har inte mina solbriller på kameran, därför blir det lite ljus där. Men vi har ju dragit lite borrar nu på ett ställe. Och sen, nu har vi tänkt åka vidare. Vi ska till ett ställe där Filip kan fiska lite gädda. Och jag ska prova borre. Vi vet att vi har fiskat gädda där förut. Borre har vi inte fått så mycket där. Jag har inte fiskat så mycket borre där förut heller. Vi har tagit fiskarna mycket grundare än vad jag trodde att vi skulle göra. Vi har tagit bara mellan 5 och 7 meter ungefär. Och det är trots allt inte ens 3 grader i vattnet. Så nej, det är kul att man kan hitta dem där också. Den här sjön är väldigt stor, väldigt djup och väldigt kall just nu då. Så jag tänker ju att den är liksom känd för att fiskarna går väldigt djupt i den. Men inte alla fiskar då, uppenbarligen. Så det är kul. Vill du dra sitt och dra alla över en kam? Nej, det är ju dumt av mig. Ja. För fan. Typisk svensk. Typisk svensk. Och dagens video, hörni, den görs i samarbete med Revolution Race. Vars kläder jag på mig som vanligt när jag fiskar, när jag sover, när jag jobbar, eller vad säger jag. Jag måste bara säga, jag har bland annat de här brallorna som är fodrade, riktigt goa. Vad gillar ni min stance förresten, den är riktigt schysst. Även den här jackan, och jag måste bara visa den här. Jag har även den här, är från Revolution Race, och sen har jag den här fleecetröjan. Väldigt dåligt visat här nu, men det är Revolution Race allt som är. Just den här fleecetröjan som jag har allra underst och de här fodrade brallorna lämnar jag en länk till i beskrivningen, så gå in och kolla där. Och har även en rabattkod som sagt som gäller från och med idag och 5 dagar framåt, och det är Flink15 på Revolution Race. Så gå in där och handla, eller bara kolla runt till att börja med, så hittar ni säkert något ni gillar. Grymma kläder, skulle inte rekommendera dem om jag inte verkligen gillar dem heller. Så gå in och kolla, Flink15 rabattkod, glöm inte bort den. Nu drar vi och drar lite borrar igen, eller vad säger du, Filip? Det gör vi. Jag ska dra gädda. Du ska dra gädda, ja. Okej. Okay. Då kör vi! Kör vi lite gädda här då, mitt i allt. Jag tror kanske inte det är riktigt borre. Inte precis just här i alla fall. Kör en diva. Nej, ja, diva menar jag. Lazy jerk. Och du kör Big McGrubber, va? Ja. Vet du vad den heter eller? Nej, men jag har fan inte en aning. Jag är superdålig på vad. Här kan jag ju se att den är signerad av vad heter han? Klasse Klas. Signerad? Vad står det? SZ? Ja, men det är jag. Jaha, ja. Men det är, någon jävla är det bara det exemplaret menar du eller? Detta är nummer 1 av 1. Jaha. Vad är det jävligaste? Jag höll precis på att tappa den sen. Men det gick bra. Vad sa du? Testa borre nu också. Alltså det är ju märkligt att man inte får gädda nu alltså. När man alltid får gädda annars.
Så hörni, slutfiskat för idag. Vilken ganska speciell dag, eller en vanlig fiskedag så sett. Men ganska speciellt med den här öringen som blev en bifångst som jag inte direkt hade räknat med. Det kan jag tala om. Det är helt sjukt, som jag sa. Jag vet ju att det går öring i den här sjön. Kanske en och annan lax också, men det är ytterst, alltså jag har hört om någon som har fått det på trolling liksom. Men det var riktigt coolt. Påminner lite om sjön, påminner lite om den sjön jag fick, då filmade jag inte, men jag fick en röding i en sjö här omkring för några år sedan, vid abborrfisk också, i november, svinkallt, fick den på 4 meters djup eller något. Ja, det var väldigt, väldigt märkligt, men det är skitkul med sådana här bifångster, så ja. Och så. Övriga fisket var ju också ganska, det var ganska trevligt. Alltså gäddorna, vi fick ju inte en gädda. Det är helt otroligt. När man väl fiskar gädda, då får man ingenting. Hade jag bara haft med mig borregrejer idag, då hade jag förmodligen fått mer gädda än borre. Det är så det brukar se ut när jag fiskar. Men så är det i alla fall. Jag är inte ledsen. Vi fick en hel del borrar i alla fall. Och alla vi fick ju 4 borrar, tror jag. Alla osäker på min sista borre. Men annars var de 3 andra över kilot. Vilket det är ett riktigt bra snitt. Så ja, skitkul. Filip drog den tyngsta på 1100. Min tyngsta vägde 1070 och var kortare, men högre än Filips. Så ja, inte för att det spelar någon roll, men det var så de såg ut i alla fall. Och så kul att det ville hugga på under en liten stund där i alla fall. Fiskade inte överdrivet långsamt heller, så att fiskade lite långsammare än vanligt, eller hur man ska säga, om det nu säger det något. Men ja, det var ju riktigt kul att ni ville haka på i alla fall. Och hörni, glöm inte den här rabattkoden på Revolution Rates, Flink15. Nu ser ni den tröjan bättre som jag pratade om förut. Väldigt väldigt härlig att ha nu när våren nalkas liksom, när det inte är för kallt och inte för varmt. Helt perfekt. Jag hade den som undertröja idag. Jag hade den här och så hade jag min andra från Revolution Race, den Tornado Hoodie, och sen en vanlig skaljacka också från Revolution Race. Herregud, jag har bara Revolution Race grejer. Nej, men det blir ju så. Och så de här brallorna då, helt enkelt. De tycker jag är riktigt nice. Som sagt, de är fodrade. Och de är stretchiga och riktigt sköna alltså. Så ja, som sagt, lägg en länk till tröja och brallor som jag har på mig nu i alla fall i beskrivningen. Så gå in där och kolla. Rabattkoden är FLINK15 på Revolution Race. Gäller från idag och 5 dagar framåt. Men nu drar jag. Vi hoppas, eller det ser ut som att det här vädret ska hålla i sig. Eller det ska till och med bli ännu varmare. Nu mitt på dagen är det väl en 7, 8, 9 grader ungefär. Till veckan som kommer nu ska det bli 15 grader. Så att jag hoppas verkligen, det kommer inte bli en vinter nu liksom. Det är ju, nu är det ju vår. Men nu kommer det vara fiskat igång och jag kan fiska kontinuerligt igen och sådana där saker. Så videos kommer ju komma mer kontinuerligt nu än vad det gjort under det senaste halvåret. Eller året för det första. Eller för det andra kanske. Eller ja, vad man nu säger. Ni fattar vad jag menar. Hörrni, nu måste jag sticka här. Skitkul att ni ville följa med. Tusen tack för att ni tittar. Ge gärna en tumme upp om ni gillar vad ni ser. Och kommentera för att bara säga någonting. Eller fråga någonting. Eller bara säga tja Micke, fan vilken rolig film. Eller tja Micke, kan du filma det här nästa gång kanske? Eller vad som helst. Skriv vad ni vill. Ha det gött så länge, skitfiske på er. Så ses vi i min nästa vlogg. Ha det gött. Hej då.